Men det var så att min far, han var sjuk. Han hade TBC. Och jag blev smittad när jag var 2,5–3 år ungefär. Och var då nästan ett helt år på Solidens sanatorium i Östersund. Och när jag ansågs frisk och skulle skrivas ut därifrån och åka hem, då frågade doktorn där om jag möjligen skulle kunna placeras på något annat sätt så att jag inte bodde tillsammans med min pappa. Och då var det min mormor och morfar som ställde upp och som tog emot mig. Så att jag är egentligen uppvuxen hos min mormor och morfar på en gård som heter Teppan. Men det är här i Gockö också, ja? Ja, det är här i Gockö. Det är inte mer än kanske en halv kilometers promenad dit.